God morgon, Chloe! Vem kommer hem idag? Hailey! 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 Åh, jag längtar efter henne. Är det gott med frukost? Äter du yoghurt? Vi gör ju något vi inte får göra idag. Äter framför tvn! Du! Rackarungen! Ska vi gå och bada efter maten? Chloe, ska vi gå upp och bada? Bada badkaret. Ska vi det? Det tycker jag. Chloe? Vadra mig i världen, vänder står jag här med tummen. Skrattar du för att du tycker att jag är bra eller för att jag är dålig? Du, ska vi gå upp och bada i badkaret? Ska vi springa upp och göra det? Klara, färdiga, gå! Och ja, vi håller på att renovera trappen nu också. Men visst, ja, jag kommer! Ska vi gå upp och bada? Bada, bada, bada! Chloe? Varför tar du alla chanser i världen när du ska busa när Hailey inte är hemma? Ja, är det hästen? Ja, vad säger hästen då? Vad säger hästen? Men du, nu välter du snart hela Barbie-huset bakom dig. Kom nu så går vi och badar istället. Bada, bada, bada. Ja, vi ska hoppa i. Vi får ta av oss kläderna först, Chloe. Ja, men så får du ta av dig. Hej, Chloe! Borsta du tänderna? Jo, borsta dem. Fin rosett du har. Nya från Ella Rosetten. Ursäta. Vad fin du är idag. Hej. Ja. Kommer syran hem snart? Hailey. Hailey. Ska du snart gå och lägga dig en stund? Inte? Är du inte trötta? Vill du sova? Ja, snutten är bakom mig. Ja. Och jag ska hålla på och fortsätta måla. Som ni ser så har vi målat om våra väggar. De är gråa numera. Och nya foder. Och så håller vi på att renovera trappan. Det ska bli andra steg och även ny färg. Och om ni ser våra dörrar så ser man hur gula de är. Det ska bort. Så vi ska måla om alla dörrar i samma färg som listerna. Så det blir enhetligt snyggt. Mamma! Så just nu är det ett rent byggkaos här hemma. Men det blir nog bra när det är klart. Det är som vanligt i det här huset. Vi måste göra om hela tiden. Mamma, är du klar? Får mamma borsta? Kom älskling! Klara, färdiga, gå! Vad söt du är, dina små skor. Är de lite stora eller? Får jag se? Kan ni stanna? Wow, katten! Wow, meow, meow, meow. Ser du katten? Vad söt du är. Ska vi gå? Nu drar vi och gungar! Don't wanna grow. Oh,
Hämta ett paket från Bubble Room. Vi har precis varit hämtat ett paket från Kappa. Jag har kämpat att Chloe inte ska somna nu. Så att hon får gärna vara vaken fram tills vi kommer hem. Ska hon få lägga sig då så att jag kan måla. Hur är det mamma gör Chloe med sitt kort? Alltid. Du. Går mamma med kortet så? Hon har inga händer kvar. Får man använda munnen? Nu åker vi hem va? Hej. Alltså jag är så trött. Nu har jag målat hela köket. Och börjat lilla projekt. Måla om en träspegel till en vit spegel. Det är fortfarande trä fast vit. Sen kollar jag faktiskt på SM. SM? Bakgrunden, det tycker jag är väldigt kul. Nej, jag har inte missat. Nej, men så att det börjar ta sig. Nu kan vi i alla fall ställa under ordning allting. Så jag har beställt nya gardiner. Så det blir vitt. Och jag tycker faktiskt att det blir jäkligt snyggt med den här gråa färgen. Ihop med det vita. Jag tycker det blir skitnice. Jag funderar bara på, jag tror jag ska måla den grå också. Faktiskt. För det hör ju lite ihop med väggarna. Vi köper det va? Vi målar den grå med. Chloe sover så att det gäller bara att köra på. Men jag målar och håller på och kämpar alldeles lite. Och dricker Celsius. Vi ses snart. Jag är helt kär. Kolla i det här. En ganska så kort topp. Som är ganska så figursydd. Ihop med höga byxor. Alltså hur snyggt blev det inte? Classy men ändå superbekvämt. De är liksom stretch. Så tips. Kolla på loggen så kommer ni kunna hitta den här outfiten. Ja. Hej.
älskling. Hej. Jag har saknat dig. Mm, det har du. Och jag vet väldigt många som har saknat dig. Vet du vilka? Nej. Ja. De bara, du måste ju vlogga, du måste ju vlogga. Och det har jag också gjort, men de har inte kommit upp. Nej, du har gjort vloggar på semestern. Ja. Det ska ju bli så himla spännande. Jag skickade ju med en kamera med dig. Och Tuva och Tindra. Mm. Så ni har gjort filmer. Ja. Ja, det är helt galet. Och lekplatsen. Mm. Nu kan du börja. Vi har varit på lekplatsen. Mm. Och så har vi gunga. Mm. Och Nutella? Nej, vet du vad? Det var busigt, det. Ja, men ni har haft det jättebra. Och vad är det för dag idag? Och vad äter vi på fredagar? Ja, men för mat. Taco fredag, taco fredag. Vet du vad jag och mamma gjort då? Vi åkte iväg. Både på hotell, spa. Gick på spa, drack vin. Du har också rent ansikte sen igen. Ha? Jag kände att du hade rent ansikte. Mm-hmm. Mm. Nej, men tack och fredag. Mm. Och mys och pys. Mm. Och lite godis. Ja. Vad ska vi göra i helgen då? Hon har väl annan. Vi ska hitta på i helgen. Men vi kanske kan vlogga i alla fall. Ja. Det gör vi. Ja, nej, men dags att laga middag nu då. Kollat på Smilla när hon hoppar SM omgång 2. Och hon är fjällfri. Och ni kan se klippet på min Instagram, Fru Reinhold, när vi sitter och hejar på henne. Kom då, doktorn. Hejle har kommit hem, ja. Och hon sitter nu och kollar på iPaden, som ni säkert hör i bakgrunden. Hon vägrar sänka. Aj, kan du komma och lägga det här? Annars så har vi käkat mat. Vi har tack. Gos, Hayley har ätit godis, hon har badat med sitt godis i vattnet. Eller hur gick det till, Hayley? Nu kommer en fisk! Nu kommer en fisk! Och nu har vi torra jumpsuit! Jumpsuiten! Jag hoppas inte det blir motljus här nu. Det kan det ju bli. Ja, det kommer jag! Ja! Då är snabbt fisken! Hej! Hur blev jag någon slags fix? Tack henne. Det var inte bara Chloe. Aj, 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 Chloe. Aj, aj, aj. Aj. Vet ni vad? Nu får ni hoppa av, för nu får jag ont. Det är Chloe på mig. Ja. Det här känns ju som att det är någon... Oh. Aj! Nu skulle vi haft en vattenbål. Ja. Nu får du hoppa av. Nej. Vill du ha på dig skorna? Ay, Dios mío,
Nej, det är nog bara av. Chloe, till du säga hej då, eller? Tack och hej! Nej, inte så. Ska vi säga så nu då? Tack för idag! Kul att du är hemma igen, älskling. Jag har saknat hjälm efter dig. Häng inte på mig, det gör skitont. Och jag gillar min lilla mamma. Ja. Men vi kör väl en vlogghelg, eller? Snyggt, utan att. Ja. Puss på er. Vlogg hej. Hej då, Chloe. Hej då.